Fandebur, Rivaldo con el pecho, la chilena de Rivaldo, ¡gol! ¡Madre mía, qué golazo! ¡Lo que ha hecho Rivaldo! Barça 3, Valencia 2, el gol de la temporada sin duda alguna. 43 y medio, qué momento para meter un gol así. Se ha quitado la camiseta, ha saltado el banquillo al completo. United had to score, they have scored inside 6 minutes. It's the player from Portugal who has hammered it in here in Porto and Muren. Van Basten. Goed! Oh, de goal! Wat een goal! Wat een schitterend doelpunt! Ja, niet te geloven zoals hij die bal uit de lucht oppakt in die hoek daar. There's Perez picking out Bergkamp, and Bergkamp with a chance, and he's taken it. Brilliant goal. 10 minutes gone. Dennis Bergkamp gives Arsenal the lead. Rivaldo and Ronaldo. And David Seaman's caught up his line, and Brazil take the lead. Ronaldinho has scored. David Seaman is caught cold. A surprise, surprise goal for the Brazilians. A rueful moment for Seaman. And England must come from behind. Oh, brilliant skill from Lionel Messi. Surging forward with real menace here. Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is! And the whole of this ground stands and applauds the 19-year-old. Have you seen a better goal than that anywhere this season? I very much doubt it. Well, you can't help but smile. That was sensational. And there's very few players. Et attention à la trajectoire, Fabien, extérieur du pied, et du pied, extérieur du pied, il s'est mis pratiquement face au ballon, et un but sensationnel. Solari, good ball for Roberto Carlos. Hooked into the penalty area towards Zidane! Oh, fantastic! Fantastic! Ibrahimovic kan göra 4 mål. Ja, det är inte helt otänkbart, för nu är Johart ute! Och det blir ett! Det blir mål! Det blir mål! Det är det värsta jag har sett! Det är inte klokt! Han cyklar in den där från 25 meter! Det är inte klokt, Jens! Det ska inte gå! Det ska inte gå! Det är 4-2 för Sverige! Och Zlatan gör alla målen! Och han gör cirkuskonster som är överjordiska! Ja, det är värsta, det du säger.